De har en skylt eller? Jag har trä. Jag har en skylt, Jag springer in och sätt. Jag har också skylt. Har du skylt på dig, kraften? Ja. Vad ska jag skriva på den då? Min kossa nu. Och så skriver att Livsmedelverket tog den. Lägg ut den. Hoppa på. Vad skrev du för något? Jag skrev min kossa nu, Livsmedelverket tog den. Nice. Vi drar. Det här är bra. Var ska ni gömma kon då? Så, vad är planen nu? Vi måste skriva någonting. Det är så bra rånare som inte tänkt så långt. Pappas kossa. Den lilla smilen också. Vi kom så långt till att ta den, men inte vad ska jag sen. Vad gör vi nu liksom? Jag petar lite för att kolla. Jag är inte så säker på det där. Jag är inte så säker på att de har gjort det där. Ljuga för sina kunder. Är du säker? Eller att vi ska egentligen vara så allies och nu är det precis stulit en ko. Men vad fan, det är bara ett litet prank. Ja, det är vi. Jag gillar att vi ska bättre miljökrav för kossan och så har vi låst in den i en bu. Vi är inte så mycket bättre själv. Vi är nästan sämre. Ja, de hade ju glasfönster. Det var ju järnbar. Eller ska man gå dit och lämna gris istället? Ja, jag vill lämna gris istället. Alltså, vad ska... När de vet att vi har tagit Gustav? Det är tänkt så långt. Vi måste ju demanda någonting. Ny choklad till folket. Du, det kan vi fan. Billigare pris på choklad. Lägg in det. Jag ska peta mig på gris. Men då kan inte grisen springa iväg. Nej. Okay. Eller? Jo! Oh. Jo, fan! Den är fri. Vi måste ha något block runt. Har ni typ fänsen någonting? Jag har fäns. Någonting, ja. Lägg runt så här tre, en på varje sida. Jag hade bara två. Ja, vi måste ha någonting här också. En stäv eller någonting. Alltså. Sådär. Så. Okej, vem går och meddelar dem? Att de är där borta. Ja, där ja. Ska vi bara vara så här casual och liksom gå dit? Jag vet inte hur vi kan vara casual när vi kommer. Vi går förbi och så säger vi, åh gud vad chokladen var god. Ja. Och kossan som var så bra ut också. Eller så går vi bara förbi. Hej! Ja. Va? Det där. Va? Spring! Nej. Hallå? Hallå? Vad gör ni här? Chokladen var väldigt god. Den var väldigt god. Ja, varför smög ni från det sättet? Ja, det gjorde vi väl inte. Nej. Jag vet inte vad hon pratar om riktigt, men... Ja. Ska vi kolla era backpacks här, eller? Jag glömde vad jag har ens. Ska jag gå upp den här backpacken?
Ja, här ser ut att ha en... Varför har du en peculiar bell här? Mm. Nej, ingen aning, jag hittade den bara. Och sen glömde jag bort att jag hade den. En golden apple crate. En låda full av golden apples. Ja, och den får plats i min ryggsäck. Ja, what the hell? Okej, vad var det? Du har train controllers, 4 stycken, ja. Mm-hmm. 2 stycken hand crank som du behöver träna. Du har bubble power. Mm-hmm. Ja, bubble power. Extendo grip och popper back tank. Ja, okej. Okay. Varför har du en hel armor set här av iron legs? Okay. Ja, det kanske blir krig. Iron är dyrt. Jaha, vad är det som får dig att säga? Nej, nej, alltså... Okej. Varför kollar du ner så här med din sombrero som inte kan se dina ögon? Så... Jag döljer inget. Ja, nej, absolut. Marcus, ja? Vad har du i din väska? Vad har du stulit? Va? Ja, jag har en choklad. Va? Vänta, va? Marcus. Vad har jag? Va, jag har en väska, va? Är det du som har stulit? Stulit choklad. Hur kommer jag åt den? Just det, i. Så lägger det en. Pappa, jag har ju redan 2 till chokladen på mig. Har du stulit choklad? Har du tagit choklad? Det visar sig att det var jag som stal choklad, så ja. Tänk, jag får väl be om ursäkt då. Tänk att stjäla saker alltså. Ja, vi skulle aldrig ta saker. Nej. Ni verkar ju ganska legit med era mackor som är gjorda med limpor. Ja, precis. Ja. Be on your merry way. Ja, hoppas ni tar hand om kossan bra nu här. Ja. Det... Vänta, vad är det där vi har hintat? Alltså? Nej. Ingenting. Kräftar vi kort, kräftar. Spring! Alltså, ni vet att tåget är andra hållet. Ja, just det, tåget. Vi vet inte tåget. Nej, jag ramlade. Det är väl sen man kommer. Ja, jag åker så fort de springer ut. Alltså, så fort vi hör... De kollar nu. De har kollat, kör! Vänta. Jag vill se när de springer ut. Vi åker väl. Måste ha det cinematic. Gross. Vad? Ja, vi åker då. Hon tar som tid. Åh, jag fick en perfekt idé. Jag har en musikskivan 13. Så fort hon kommer kan vi spela upp den skivan. Annars är det bra. Jag vet inte om det var natt också. Och så sätter vi så här mystiska lampor runt den. Nej, men han verkar vara nöjd med kossan. Eller grisen. Det är riktigt koder de har. Vi får bara vänta tills han märker han. Oh. Den är fan bra. Jag känner att vi får byta budskap nu alltså. Det känns som att det var lite fel. Ja. Vad fan. Ja, men det skulle vara ännu roligare om typ Emil kommer, för det är han som har fabriken. Oh, så är det inte ens Marcus? Oh. Nej. Oh. Det är Emils fabrik. Ah, inte så konstigt att de inte kanske bryr. Dock, det är Emils fabrik, men det är Mixmax som säljer det. Och de har ju sin lilla by tillsammans. Oh. Så att de borde ju bry sig för deras bys skull. Finns det någonting de äger då? Snå ännu mer. I så fall, då kan vi åka tillbaka med kossan och sen hämta det istället. Bara lämna tillbaka. Eller så har vi bor dem. Ja, det fick jag också. Jag vet inte vad de skulle ha. De har ju kanske tigen, men...
Det var så kul. De arbetar i deras bil och så helt tystnad kommer vi där, plockar upp tigern och sen bara går därifrån. Tigern? Har vi inte ta den eller? Ja, alltså, jag tror de hade brytt sig lite mer om tigern. För den är tam av Kia, tror jag. Eller så går vi dit och gör samma så här bur där och hänger upp dem. Ja, men vi hänger ihop konstigt. Ja, vi åker dit och hänger upp dem. Okej, okay, det kan vi fan göra. Det är okay, det gör vi. Och då kan vi skriva typ något roligt också. Okej, okay. Vem har skylten? Jag har ingen skylt. Jag har en skylt. Här. Okej. Vi ser ut dem, sen så springer vi och gömmer oss bakom ett träd. Okej, okay. Ska jag skriva? Ja. Skriv snabbt. Det vi andra kan gömma oss, eller? Om vi går tillbaka med träd. Uppe på berget eller någonting. Jag kommer ju för fan dö av tigrarna. Nej. Alltså de kommer ju se oss om vi står här. Ska vi gå högre upp på träden eller? Men vill ju höra dem eller? Ja. Jag tror inte de hör. Nej. Sätt den närmare. Nej, nu. Vänta. Nu. Är det någon här? Där är någon. Miniflu! What the hell? Vad fan är det här? Vad i hela friden? Är upphängd ovanför tygen. Nej! Och så har de skrivit chokladpartiet kräver bättre priser. Mer choklad i folket. Men det är ju skitbra pris. Ja, det är asbra pris. Plus att ingen har köpt det. Det är liksom precis öppnat. De kräver bättre priser innan vi ens upptäckte liksom vad det är. Ja, what the hell? Chokladen har ju asbilligt pris. Ja. Mer choklad. Inte nog med det. De fick ju gratis choklad. Ja. Vad fan. Jag hörde det. Vad är du? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag gör för ljud. Jag ska kolla hur mycket honung är här. Jag vet inte vad de är här någonstans. Vi slår dem ifall vi hittar dem. Det var det jag tänkte. Banka in priserna i deras huvud. Jag hör någon skratta borta. Och jag hör någon klicka på tangenter. Nej, det är inte jag. Nej, jag tänker. Creeper. Oj, kolla där! Det är ett tåg är parkerat på kanten här. Ska vi ta det tåget till åken också? Ja, det var det vi gör såklart. Det är lika bra som tåget. Ja, det är historien då där och bara hej, ta mig. Ja, det är lika bra att vi tar båda tågen så de inte skär våra också. Vart är Miniflu? Ingen aning. Han bara, jag tror han sprang iväg. Försvann han? Han kommer ju ta våra tåg. Åh nej. Sitter han kvar på tåg? Nej, det kan man inte göra. Nej, vart gick han? Han var ju under trädet innan. Vad fan, vi måste ju fly. Vad fan händer? Jag vet inte. Hej.
Och hjälpa henne. Jag kommer krocka i tågen. Eller? Nej. Vad gör de? Jag vet inte vad de gör. Vänta, de tar vårt tåg. De drar. What? Hörrni, det är lugnt. Hörde inte vad Marcus sa innan. Jag firar tåg i fickan. Ah. Det är lugnt. Vad gör vi nu? Ska vi ta ett tiger? Vad fan gör vi? Jag vi är inte så jättebra på att planera nästa steg. Alltså, vi... Ska vi skylla det på nordborna? Ja. Vi skyller på norr. Ja. Vi måste hitta vårt miniflu är. Ska vi gå från deras bas och bara, det var nordborna. Ja, vi går till vår bas och så säger vi, fan det är någon som har snott någonting och så skyller vi. Ja. Vart var du någonstans? Jag grävde in mig i berget. De sprang senast över mig. De åker ju till våran bas nu. Jag har sprungit nu. Hörni, följ efter mig. Jag vet en genväg som de inte kommer se oss på. Okej. Okay. Ja, nu går vi in där. De blir på bulle. Nice bulle. Jaha, de har choklad och allting. Var kan de vara någonstans? Vart är bullen där? Hemma hos oss. Hemma hos er? Ja, de är hemma. Nej, men de är här. Ja, de är i tunneln. Ah. Är det bulle? Bulle? Är det bulle? Är det bulle? What the hell? Det är bulle. Bulle? Ja, bulle. Vad var ni någonstans? Vi tänkte precis åka. Det kom några nordbor och snodde saker från oss. Ja, vi jagade borta på nordbor. Aha, okej. Okay. Vart är minifru någonstans? Jag antar att han inte hängde med oss. Nej. Han kanske gick vilse när vi jagade dem, jag vet inte. Ja. Okej. Okay. Vart är bullen då? Bulle? Ja. Är han arg, Bulle? Försöker ni hota oss? Varför har ni vapen framme? Det är lite läskigt djur. Har vi gjort något fel? Nej. Nej. Nej, vi tänkte åka härifrån. Ha det så bra. Vänta, har ni vårt tåg? Vänta, va? Jag menar, vänta! Okej, kör! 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 Vad gör du? Kör! Hallå? Nej. Nu är säkert miniflur på vägen eller någonting. Jag såg miniflur på berget. Okej. Okej, men det här var fan. Nu blev det lyckat helt plötsligt. Ja. Ja. Jag tror jag såg miniflu på berget. Vi kanske inte är så dåliga pranksters ändå. Nej, gick ner till hemma. Äkta creeper. Okej. Okay. Jag tror det gick lyckat. När vi fick inga bullar, de åkte iväg. Men det som var så bra, vi kom från det här hållet in i tunneln. Så såg ut som vi kom dit därifrån. Ja, precis. Det var nog bra att jag inte var med. Då har du frågat. Ja. Exakt. Vi sa att du gick i vilse. Ja, det var väldigt lyckat måste jag säga. Vi borde så här och göra det mot de här nordborna också. Så vi dem mot de är så långt och skyller på. Skyller på sidan. Och så får de slåss och sen kommer vi fast vi är ju med i alliansen här. Så då måste vi också slåss. Fast är vi verkligen det? Mm. Ja, lite. Vi kan spela båda sidor. I mean, om de fightas mot varandra, då tröttar de ut varandra och då blir vi starkast. Vi är ju den sydvästra delen. Men alltså, jag har ju gett dem typ flera tusen räls till östra sidan och syd. Ja, nu är det klart. Nu är vi nöjda. Eller jag är nöjd i alla fall. Ja, vi kunde bli lite bättre, men... Vad säger imorgon om de har sänkta chokladpriser? Ja, precis. Ja, vad var ens priset? Hade de något pris? Jag kollar, vi vet inte. Vi fick det gratis. Jag tror det var väldigt lågt redan. Ja, de sa ju att de hade låga priser redan. Ingen av oss visste vad priset var. Vi fick det gratis då. Ja, men de vet ju inte att det är vi nu. Nej. Det är ju nordborna.
Men jag menar, vi vill ju ändå ha lite fred, för jag menar, vi är ändå i syd. Ja, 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 men kommer de hit och hotar och så säger vi bara, det är just a prank, liksom. Ja. Exakt. Det här var lite så, det var lite friendly prank, liksom. Ja, lite banter. Ja. Men ändå friendly, hänger i koa med en tiger. Undrar om den hänger i koa. Ja. Tänk då vad vi kan göra mot Norden. Ja, vi säger så då. Ja, ja, ni får lycka till och godnatt till er. Ja, lycka till. Ja, det är samma. Godnatt. Godnatt.